Arbetet på en vindmölla var ett hårt arbete med oregelbundna tider. Till jul ville alla bönder få sin säd mal till mjöl för julbaket, så då blev det att arbeta dygnet runt. En vindmölla var som namnet avslöjar helt beroende av vinden för att få energi till malning av mjöl. När det blåste för lite gick inte vingarna runt, och när det blåste för mycket fick de stagas fast för att inte blåsa sönder. Mjölnaren hade hjälp av hustru, barn och möllesvänner. Så kallades drängarna på möllorna. På bilden ser du mjölnaren Johan Olsson med hustru Betty och deras 3 barn, som tillsammans drev Helgarps mölla mellan 1908 och 1917. Mjölnaren bodde i ett hus intill möllan, medan möllesvännerna ofta fick bo i själva möllan. För att få tag i vinden satte man segel på vingarna. Man fick helt enkelt klättra upp med seglet på varje vinge och fästa det. Och sen fick man klättra upp igen för att ta ner dem. Säckarna med säd hissades upp och det färdiga mjölet hissades ner. Holländarna, vindmöllor av holländsk typ, kom på 1800-talet och då kunde bonden köra med häst och vagn genom möllan, vilket gjorde hissandet av säckarna enklare. Möllaren fick betalt i säd, vilket gjorde att många bönder misstänkte att han lurades. Trots det hade han ofta gott anseende och högre status än vanliga bönder. Möllaren var den som bäst kunde förutspå vädret, vilket var helt nödvändigt för att veta när malning kunde ske. Helgarps stubbamölla uppfördes 1784 på en gammal gravhög i Tofta socken, när väl tinget i Rönnebergs härad hade gett tillstånd. Möllarna ägdes alltid av en adelsman, kronan eller kyrkan, som alla var stora jordägare, medan driften sköttes av en mjölnare. De skattepliktiga kvarnarna hade monopol inom sitt område, så arrenderbönderna var tvungna att mala sin säd i markägarens kvarn. I mitten av 1800-talet försvann monopolet och fler kunde uppföra egna möllor. Det byggdes framförallt holländare, typ Vipeslottet i Sereköpinge, eftersom de hade betydligt större kapacitet än stubbamöllorna. I början av 1900-talet ersattes vingarna av motorer. I städerna byggdes ångkvarnar med stor kapacitet som gjorde finare mjöl. De flesta av de gamla möllorna revs. Epoken med snurrade vindmöllor var slut.